Man går kåta in och nöjda ut. Om man vandrar i skogen en smula, har man tur kan man hitta en knula. Gitarr och en gammeldags knall. Där uppe ut i skyn finns ett himmelskt väder. För alla där boende passar alla kläder. Man kan vara naturell. Ja, mina ben har är icke vad de en gång har varit. Och kan jag göra någon glad, så välkommen i min vård, till mina yxhugg, mina pennstreck och mina treackord. Vänder du på allt elände, kan du få en liten knorr på det.